Vi fra bjóða lustaren okkar er hjertelig velkomna til þessa sendingina. Vi kæg i Barstastó og i Götu, så hefur vi veri að sjóna hann alls ut lúf, holdt upp í aldrande degar, og hann fra gröja frá ímiskun lúfisunna nú, og vi fra bjóða velkomin i sendingina her. Velkomin kæg i Barstastó, sendingina. Kanst du gröja kom från när du tog vart fötter och uppvuxen och verksat här i Götå? Ja, jag var fötter och fyra kjuvo. 16 september och fyra kjuvo, ja. Så mina vattnet tar slits upp här i Götå, ja. Og hverju var foreldrin sjá þær? Það var mamma minn ætla Lena Andreasen til, hún vera mamma hennar að vera húsum til. Og pappi hennar var á Nesi, hættur á Nesi, ja. Og pappi hennar að Jóns har gatt hún kom að tæma og prestekarna nesi om hann mun, ja. Svo kom þeir saman og þeir blíðu svo gift og hann og þeir fengu þar, mamma var elst, hún fött 1908. Och så var det Jakobman bodde. Han var född och mya mot det var trusisch, men sen hade han gick bort av Backafjörn och 1905. Då var mya mot så var inte född. Ja, och så var lagna kände då. Men hon kom så att fast en av sista bara såg upp här i Göta som har gift en par på Jamuino. Och ta var mamma blev som den. Pappamun var, det kom så samman till ut. Mamma och pappa här, ta. Ja. Och mamma och pappa, den fick en barnaflock. Ja, tjej. Vår tjej syskin. Torin sist, hon blev född 1920. Och Eli Brau, han blev född 1922. Jonald 1923. Och Eo 1924. Ja, 1926. Så det var gruliga tött, ja. Så mamma var inte mer. Hon var ikke med 80 år til hun var livet i bøten, da hun var ikke Ja, det var en ordentlig flokk røy. Ja. Men det kom alt vel undan. Ja. Og tid hadde det gått som bøten her? Ja, det var veldig godt, ja. Spalten i sanden og... Sanden og i fjørene. Ja. Ja, det var sikkert, ja. Og hva som var annars vi gjør og var ute i arbeid og så annet, jeg tenker om? Ja, vi hadde et skjula gjerde det. Det var 15.000 kvadratmeter. Og det fikk lenge på munnen. Og han var lærere, skjula gikk man. Og i forbindelse med sånne lærerlån. Så det gjerde finner vi til arbeid og gjerde. Så lærlön var ikke stor da. Men sikkert man gav henne dette gjerne til å løbjerke seg her, ja. Og du fikk så vi alt dette her gjerrebruket og seierbruket i Østland, kanskje? Ja, vi hadde noe å si, ja. Ja, og velt, og ja. Pappa kort lastbil. Så han var ikke noe, så Eli, vi veldte
fra det jeg var 8 år, og tog han tog ikke, så velte vi det som vi til epler, så var det, ja. Og bør to, så var det. Ja, ja, det gjorde vi alt, jo. Allt det vanliga som tar värre att göra, så tog oss lite vid det. Ja, ja, ja. Ja. Jo, men så är det något som är skola, och så kommer skola här. Ja. Jag var tjejer gammalt här för skola, ja. Det var Esbjö Konoj, gamla lärare som vi knött. Och så var det... Så var det jaklärare, han var gift i dötter till Esbjör Konoj. Ja. Och så var det lärintan. Hon var i Kvöjbog. Hon gift vid Öregård, jag till Öregård. Ja. Det var lärarfält som är egentligen. Nu minns det inte i löten, men nämnde du hos föräldrar ni då? Ja, pappen min att Hans Ubarstad då. Hans Jakobsen. Han köpte sig Barstad då 1917. Ja. Och mamma, hon att Lena Andreasen. Då. Ja. Du, Og hette jeg ikke skjola, det er tømt du vel? Ja. Ja, ja, det er tømt du vel. Men sånn at det gamle, Esbjørkån, han var grunn av strenger, men pappa, han lærte så uavmyndelig vel, og sånn at han lærte vøttene hans, og han var ikke så bonden av skjolaen, han kunne gått skulka, men det var allt läget det. Ja. Han lärde sig stor vatten på för. Ja. Ja. Ja, ja. Ja. Och men det är så är det en annan skola. Sundagsskola. Ja. Ja, sundagsskola, ja, ja. Det var Marsberg, ja, och Gottfred og Hedlemeinar og Amalie. Ja, tar han sundagsskole. Ja. Helga lær inte, hun var kvøyvult og lær inte, som gjuts i Øregård. Hun var myndelig og fitt. Og vi er en tryggvande kvinna, ja. Så hun er kanskje en godt nyr uttrykken antall, ja? Ja, det har jeg gjort, ja. Jeg har gjort, ja. Ja. Var det lykke som Gottfred som var han som var løyt til sundagsskolen? Ja, som lykkel, ja. Ja, ja, ja. Ja. Og ta vær sældrene i Götejek. Eller Sirigöte? Sirigöte, ja, ja. Sirigöte, ja, ja. Sånn at det, Sirigöte, Lutjasbund, Daniel Victor var det som bygde skolen, når vi sælen. Og han og Lutjasbund, ta vær trøymninger. Hver jeg fikk Victor var i Göte, så var alt inni Lutjasbund. Ja, og sånn at Lutjasbundet var mitt, men jeg var myndelig å gå i stål til Victor til å omsette biblene. Han var så årak, han tog så vel mal, og ja. Ordelig stål til ham. Ja. Ja. Og sånn at han, og Lutjasbundet gav Victor grund och till sälen då. Ja. Det gör det han. Ja. Och han och Johan Höjne Johansson, han byggde sälen.
Og viktig for dette sier vi han. Han ber han passe på at vi, det var ikke alle som slipper vi, som bygger askene, som slipper vi til. Ja. Men til omfram sundagsskola og det antallet, så var begge møter ute og inne ved kvarste kosier. Jeg husker meg ute ved kvarste, ja. Ja, ja, ute og møte, ja. Ja, og var det helt ved salen, eller i baum bygd, eller alt bygd? Nei, det er ute og møte, temmelig bygd, skift for Norge, du sier godt, ja. Ja, ja. Og kanskje Øsne Gøte Tjekv? Ja, til Dolce, ja. Ja. Men du kan så är det här att vi kommer till mötet, det är vanliga möten i sälen. Ja. Kan du säga sin för att höj? Ja, det är vanliga möten. Ja, det var Marsberg och Gottfred och Hedlund Meinar som tog sig av. Ja. Ja, pappa Wilhelm i sin hand. Pappa Wilhelm. Han dolt av Røysen, ja. Pappa Wilhelm Jakobsen? Ja. Eller Jakob. Eller Jakob, ja. Jakob. Ja. Men minnes du nekker særlig fra at han møtte noen, da man sånne kvart møtte noen som var rundt? Nei, ikke noe særlig sånn som det var, men det gav møte. Det var ofte noe hilde møte, Victor og da, Victor og Petrola var lærkene, det var ofte noe gøte, sier jeg. Jak Olof, sier som Victor. Ja, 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 det var ofte. Ja. Og så var det vi vittnesporen ta av døven? Ja, ja, vi var vår vittnesporen møte. At en kvar kunne se vittna som ville, ja. Og var det vanligt at jeg fruttelig vittnespor? Ja, det var allmyntelig, ja, det var det. Men du kan så det til at dette her vi høyre evangeliet, det krever en støvetekan og at det ikke møte. Hvordan var det ikke her? Minnes du ta i to konstelsrykk av Jesus? Ja, det minnes som det var jar. Ja, ja, det var jeg. Så man gikk alltid som det skulle å møte. Og uten er at han er solgt av her og fukla av her. Ja, ja. Det var et sånne kvart møte jeg var her, så kom jeg inn til han og Thomas Kuppa. Han kallet meg Thomas Kuppa, det var med han om det. Faber i munnen, ja. Og så kom jeg, det var kvart med det vi møtte, så var flere folkene sent kvart. Kvart så sier han på meg, er du frelstor? Jeg sier, jeg vet ikke. Så sier han om meg, tror du at jeg støy i fyrtet og røys opp på det? Jeg sier, jeg tætrykk vi. Ja, men så er det frelst, så er det bare etter å takke for frelsene. Og det var som en iler hatt av det, ja. Det var bare tilagnet seg frelsene. Ja, det var som en iler gjøkne med, ja. Og det gjør du til kvalitet? Ja, det gjør du til kvalitet, ja. Hvor skal man være til å Jeg var 13 år, nå 12 år. 12 år, og det var helt det jeg helt, og det skal halte. Ja. Alla vegini út, ja. Hefur þú ongat ífastói? Nei, það hefur ongat ífastói, nei. Hann er verið að vinur haft úr fyrinu til fyrir sikkert. Og að þannig að þessa lötna var það svo að þú nutti fyrsta chansin að möti að vitna? Ja.
Ja. Det var det. Så tal var man sin unger og smägen, men det gör det. Det gör det, ja. Men du kanske vill smägen ta, men jag hade inte till att ha smatt ner och filtar allt löv. Nej, det kan man säga till. Nej, jag också om det att du röst upp på Sundsjö och i Sälen och i Philadelphia, Sälen. Ja. Lycka till att hända det. Ja, och flöjde finnas Sundsjö, ja. Ja. Och jag hörde det att jag sang så sant så senaste sonnemorgon. Ja, det sa jag till efter mig, ja. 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 Vinnman som är Henry Janskor. Ja. Ja. Han var en tryggvande med till fyra sykker. Ja. Men du... Och sen tar jag hänsyn. Mamma dunkar ju också. Ja, här åker henne sanken och andra sanken. Hon blev nog 25 stund. Ja. Ja. Og det noen av disse sanger som du har sunget, tar du følte løtten til å synge? Ja, det er det. Ja. Men han har sanget i ungdomsdøv. Ja. Det er en kjent med oss som omsetter han til sanget. Det var lukkaspunt. Kunde du huske at det er sunget til sanget nå? Det kan det godt, ja. Ja, ja det er tre vers som er det. Det er fem vers, jeg vet om tre. Oi, ungdom stå, mer veren så ljøs, og så lokkande gå, til herran bersjoldan, jeg vente mot sin. Tøy vågt vær mot hold, tøy sintin slapp inn, tøy år om Guds son, om hans kross og hans deg, så tøm hård hos tøy. Men Gud staurur han finner vel ved, til kvann sintara her. Hans nøye trofast, hun glemte meg oi. Hun fann meg til endan av vittlende løy. Hun fann meg og bær meg og skyndar av nei, som hyren som seg. Så teta visst, i fri have funne, og i tær Herre Krist, så tåre jeg tryggva, at Gud elskar meg, at Jesus er blå, moina sin sona je, i hattle mer äter, og leggest av knæ, vi Golgata træm. Ja, hatt det etter en vittnesbord. Ja, det er det. Du kan til å fjerdest av synder, ja, jeg har noen til å nevne det til begynne, men du var så øyne til å skolearbeide nå, 1938 i Danmark. Ja, det var det. Det var 6 veker. 6 veker i det, ja. Og du fløyre etter at ha i mann, av løyve? Nei, det var faktisk ordentlig, ja. Det var bare jenter og dronje, så var det. Ja. Ja, ja vi var tro og gutt om Gjørdes Thompson, men hun og deg, til noen som var så, ja. Men så Andrea, og gift vi en øysmann. Ja, Alfred. Alfred. Andrea Dalbø. Ja, Andrea Dalbø, ja. Ja, hun lever inn. Ja. Hun er sin drinker ned. Ja, det er også fint det.
1. november alltid, som är fyllt 16 september. Mm. Ja. Och det var en god tur här? Ja, det var en väldigt tur. Ja, ja. Vi var inlåsera forskjelliga stan i Danmark. Vi bodde i Karise. Karise til Kjelland. Vi var inte inne av Køgebukten. Her bodde vi et vefer. Jo, så gink nok. Og nu Størstensbrikven. Hon är 3200 meter alltid. Ja. Och vi gick ut för dem i Lolland då. Ja. Och så i minst tog tågen för ett brunne. Kus hon ristes då. Ja. Hon gick där från Gasatorn då. Ivra en halm allt fisk och så bojar jag. Passar jag. Klar väl lojar jag till en tur, alltså tur då? Lojar, Vänningsted. Ja. Vänningsted. Jakob Vänningsted. Ja, Jakob Vänningsted, ja. Ja. Så var det en Haken Dam. Ja. Han var både Petmur Dam, eh? Ja, det hade jag. Ja. Så var en Elenborg Lützen. Och Johanna. Gift vi. Hon var Reltovik. Hon var gift vid Kvivkar. Vid Kristian. Ja, och hon var Sofus. Ja, han var lärare Sumpa. Ja. Jag har alltid varit fem lärare alltid. Ja. Du har hetat varit 1938. Ja, 1938, ja. Och du var född 24. Ja. Och så kom allt in i krukstugan att ta kvar och det blev näxt silt med landene och föringar silt och fisk från Oslande och till skotska marknaden under krönan. Ja. Och går så vävet här först ut till Kipstad? Nej. Man slapp inte. Det var som att säga 8 mans vid kvarn kip. Så det var inte att släppa till Kips. Men jag var omkant i Silti. Jag var vid föringen då i 94. Och i februari man mycket gjort så ta var krutt inte livet då, men annars så vi var för Island och tror ju gjort är det så att det är att som ligger inne i eja fjorden på en dotter vid Akrol så här då vi ut vid Island en trillebåt ja och så fyrde fjord til verja Bakkafjorden og råg ut. Det var negmanns følgen som råg ut av Bakkafjorden. Det var iverhold trusmanns følgen som råg ut av Bakkafjorden til år. Ja, og Bakkafjorden, hver var han i Østlandet? Han er nordøstlandet nå. Han er tatt sånne for Lenganes. Ja. Här är hon när hon föringar ut. Hur länge var det här? Vi var en trygga månader alltid. Ja. Jag vet inte gav uttryckt. Jag hade fingat 500 kronor i fars. Det var nekt då. Ja. Ja. Och först så har jag matur färger ta. Ja. Hur så kom det hem? Det är mitt under krönan. Ja, vi kom hem vi Kyrjastøyn. Kyrjastøyn, ja, vi får i vi Mjøvannes, du.
Andreas han tog något om Johannes. För i och med Johannes kom hem att vi kyrkast då. Som har, jag kallade sig något. Men det är Johanna som var gift i Sjöbo. Hon var sist i Jakob Haraldsen förklarar. Ja. Och det kom hem att Ötland gavon. Ja, vi kom hem att Ötland gavon, ja. Ja. Du manar ofta när hörst om en särlig händing som får fram här i Göte under grunden. Det var en flåfär som ja. Är värre i havnene. Ja. Och bomba här och hur ser han sövan? Ja, det minns jag väl. Det minns det. Jag var i chattan tjocken. Hörde flickvaren då. Jag lev så ut. Och han kom bort in mot bygden här då. Och så drejde jag norrigt in. Men jag sa att han är tvärt propeller då. Ånne stod till då. Det sa jag. Får så når vi alldeles nog in i öjren här norra gott, jo. Men klarar inte det. Ta en dotter nio år. Så sånt jag eld. Härlen stod upp, jo. Men det var en grola fjöter ut av vänkerna, jo. Plåsta gummobar upp, jo. Det var brymt, jo. Så jag tar råd så några kvartor. Vi på appen tar för vi ögnes på att det sker ut. Flöjer på att det är några kvartor. Men tar helt mest ont an tajmen. Tar så mycket land av brymen av klätten här. Och tar kom så till och tar sker ut på att det. Ja, jag tar det. Då hade han väldigt en gång på att ha slöjt på honom. Och en ånds med, med vakt och gott då. Han spurgade om han skulle inte skjuta då. Ja. Tannarna satt där i kärnäkot. Alltså spurgade då är det i havn? Nej, helt ånds med spurgade inte skjuta då. Ja. Nej. Alltså han spurgade sina ivermän? Ja, netto. Var det Skallafjörn eller vad var det? Ja, det var Tofton. Ja, gott. Ja, nej. Och minns du som männar? Ja, det minns du väl. Hur snäga var du då? Allt var fyrt, ytterligare fem halvt, ja. Ja, och flåkiparen, han hade en haga kross, vet du. Det var störst uppmärksamhet. Då hade vi blivit bombat upp på rysarna. Men det var omgått en rakt för nu i havnen, vet du. Men Bernas har ta fingrar av toften så det sätter det. Ja. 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 Ja ja. Och tar men när jag tar komvis tar komvis kött att till. Och till tror jag tabla utskift i mitten då. Ja. Ja. Och kvar ända av så som män kvar för då. Då ändå tar för nio vi och en skip i allt då. Ja. Ja. Men det blev utväxlad i mitten. Ånsmän och tyskarna till. Ja. Ja. Men där ögne han hade Herlof Jakobsen. Han var danskare. Som var en båda sin påfärd, någon? Ja. Åh, va? Ja, han snackade lojt i allt. Ja. Han var i Flensborg, då. Ja. På en sån av mars, ja. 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 Och annars, var några ära, annars händningar samband med Krutje som du minns, hej han ju gått då? Jag sa att minne kom i rösten. Och minne kom och han var sant. Han var sant. Och så tar gink ut tar helt och vakt tar syrgut och några tar fjol ut
mot kvalitet ut efter av vitten till sauna fram vin. Ja, ja, ja. Ja, så inte av akvalmen och vitten. Men ta en som kom in av sanden här. Han var lav och jatten till att köta. Hon var om mitt natten att ta lån rutla i. Så får en för om husen. Och ta lång rutla i santen. Och han bor i så från. Jag fick först väck här. Närmare. Men hon kom så lasa. Vi var som om. Jag var så nere i tjåen under grunden. Men pinnarna som. Ja. Det var bocknar inne i att men. Men jag sa inte om det inte att ta vaxbrym och fåna rytla och ta brast om det. Och hände några skäger? Ja, det hände några husaskäger. Ja. Men inte folkaskäger. Ja, ja. Du, jag såg ju krutsch i livet och tog inte väl chips. Jag kan också med att tog hejar en och tråan efter att släppa sig chips då att han har krutsch. Ja. Jag får vi får inte ta sista kruxar. Skipet som är föringar. Föringar, ja. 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 Ja, så ställde man, ja. Ja, jag har sagt att jag tar mest talar över en antikontrollare om det förr. Hvordan spiller det til at du først gjør en enskontrollere? Ja, og tar kipsene og høyde for noe som er vent der. Og jeg var byen tannvene fra kipsene. Jeg var i 8 der, jeg minns. Hun bor. Og dotter noe enskånd? Ja, pronto. Ja. Man, men jeg sa vi ikke, man. Ja. Ja. Det var siste min gift for en ikke, man. Hadde pots. Ja. Og hver til en ikke, man, som var her, eller? Ja, han var, han var kokker her, godt. Så. Ja. Da hadde jag har bott och jag tror att jag bara kan bli byggt där helt gott. Ja. Ja. Du, men så är det här att du yngst i affära kömmarskola? Ja. Ja, ja, jag tror att jag tog av Jöns Batsson, ja. Ja, och är du först av kömmarskola? Ja. Ja. Det var det. Det var mycket fjört. Ja. Han bor ut av landa vid en tvej fjört. Så Olav Andreasen till. Ja. Det är landa vid fyrhållsrus nu alltid. Ja. Åtta bara inte åtta vid Kinabräckna. Ja, nett. Ja. Ja, Venus kilte var bont. Ja, det passar. Venus kilte, ja. Ja. Ja, och boar ut i Perskon och gott och långt ut. Det är nog om kvar långt ut så jag känner alla där. Ja, akkurat. Ja. Ja, och så är syndrom där. Nej. Nej, här hon kom så. Det här unga jenta kom så där när jag var 18 år. En där jenta under sore. Ja. Ja. Hon var släkt och postgruver, men var uppvuxen i Kvalpa. Mamma när dog, hon var 6 år gammal. Ja, och här var det sjukna. Ja. Ja. Och så, hon var nog kört. Pappan har giftes. Tar man sörs och giftes. Så tog det henne till sig. Ja. Så blev vi så kvalpa i jag. Ja, det var sikkert.
Men han var skip med av papjanar. Han vävde ju en skip. Och hon fick hemma sjukan och döje till. Mamma hennar. Mamma hennar, ja. Ja. Kristianna. Och han var skip till. Så var det skip, det var inte telefonen där näka då. Och skip var kom in av och satt till att skip han var vid, det var helt när. Det stäckade så av grövne innan han kom. Så det var arst. Förfällt. Ja. Ja. Fyra böten. Ja. Att komma in. Marke var 12 år gången, hon tog så Det er jobb jo på oss. Jeg holdt det hos. Marge systeren som giftes av øye. Ja, gav, ja. Ja. Ja, så er det vært det, ja. Men så var det hent den her surige kvinnen som er Dania. Ja. Som kom i det samme huset som du kanskje har kommet i. Hva tjene er, ja, gav, ja. Det var ikke tilvilt alt, da. Ja, det var ikke tilvilt. Det var systeren Elisabeth som förrörde henne till plåset. Ja. Ja. Ja, så hon skulle inte bära vera. Ja. Och hon var en tryggvande kvinna att ta. Dania var tryggvande. Nej, hon var inte tryggvande. Hon var inte tryggvande. Det är alltid som det skulle säga. Hon var inte tryggvande. När hon kom till tryggvande, ta hon Tom Roberts väl. Och så? Ja. Ja. Ja, och nu kommer Tom Robert att. Ja. Tror ju försvar. Ja. Det var ordentligt att Tom Robert var här. Ja, det är visst och sannolikt. Ja. Det var det. Men du och Daniel tid från oss och Sermann. Ja. Och till gift oss och sötna, men först var sjömanskolan. Ella navigationsskola. Ja. Ja. Hur gick det? Det gick inte lätt. Det var Henrik gick ojsen. Henrik gick lätt. Ja. Han får nio. Han blev förälskad. Han får nio. Hon flyttade ner. Arbetskomma. Han får nyra från han. Han tog inte examen, utan vi tog examen. Nej. Han tog examen nyss. Ja. Ja. Jag vill ha Henrik, han är färd. Ja. Han flöt hon. Ja, Henrik är färd. Ja, gav. Du har... men så först ut i chips, vi... Så kom trålare tågen. Det var att när krutsch och trålare tågen kom. Ja. Och för en grekäft och nekva trålare ur Anglande och Ärastane. Och så först tog vi trålare. Ja. Vi trönte Göte, ja. Han kom 6. Han nådde han 6 tjej i fjort, ja. Ja. Han kom hem. Ja. Jo, jag var så vi trålare, ja. Och Rickard Jakobsen var kipare. Rickard sa Johan Jakob. I Klagsvig. Ja. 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 Och så var det... Och... Så jag var så vi här, ja. Jag var inte så svärdigt, men jag slapp inte vi att jag får ett lovitsvis. Rickard hade spurt, kvar är Kaj? Kvar är Kaj? Ja. Nej, jag var slett inte vid. Och Verne lydde lika. Men han har väl stått med att jag med Ricka Jakobsen. Är det inte? Ja, vi ställde Karin. Ja. Ny till Tyskland, ja. Jag finns då med att vi ställde Karin. Sen fick Grymor Rasmussen. Ja. Han är nu färd. Han blev inte i vår försvar. Ja. Och inte jag. Ja, det var väldigt med. Ja. Jag var stor med att hon och var så kipar ni i Tyskland. Ja. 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 Och Stefan St-
Stefan var annars hún var. Var mest var til Rødlandsskolen. Ja, Stefan Absalonsen. Ja. Ja, ja. Han var sånn med kjemmer. Ja, annars hun var nødvendig. Det kom at tak om Elsa. Ta lærte hun i Aarhus. Hun kom til Tyskland da. Ja. Ja, det fikk vi så Elsa. Ja. Det gikk lenge siden. Det var en møte her i Gøte. Vi har en timme på ikke til hjemme. Ja. Men du, het her vi har fået en chans ombord av en av sin gode sålæren Kjølbro. Det var ikke hver jo mann er beskåret, men her i skilje at her i Gøte så hadde det en skole som kalles for Trollskole. Ja, Trollskole, ja, ja. Ja, Vågarasmus var i Trollskole helt godt, ja. Hvor var Vågarasmus? Ja, han var släckad av Vågen och Vågen. Han var gift i Fuglavirin. Vågarasmus. Ja, och jag känner omkring att jag har en Sylvia var en dotter. Och Rott var en? Rott, ja. Hon och korsen av här, nej? Ja, ja. Men han lever. Han lever än, ja. Billy. Billy, ja. Ja. Halve klagstjänger och halve danskar. Ja, nettopp. Men du gick så i sin skolan? Trålskolan? Ja, ja. Lärde trå, agera trål och böta trål? Böta trål, ja, ja. Ja. Det, han var, jag var skuffad om att jag kom på vår. Jag öppnade vid att jag får att att jag fick chef på Jons Pettersson. Här är Jons Pettersson, det är inte en myndighet. Vet jag garden med Jons Pettersson? Nej, det är alltid. Men jag blev skuffad av det. Jag har någon raskt runt i mig. Jag har inte släckt jag böta. Men jag blev sett och trådde på en av en här. Tog du över i skolan? Ja, ja. Tjavika Rasmus. Tjavika Rasmus. Ja, ja. Det var Våra Rasmus. Vi kan lade Våra Rasmus. Ja, så lyssnar jag. Ja. Ja, han ja, Verne Lutl, han kom nye vid jokken og Fyrold Trus. Ulga Rasmus. Nid Langlands. Han var til Hull og Vite Jonkran. Og han er så veldig av morgen til Hull. Så var han brev henne, han kjipet brev henne inn, så spurte han, ja, han var kommet ned ved en gamle hullare. Så han er, han har vild av til han kom til gøt. Ja, opprunnet han, så han, ja, han visste jo ikke opprunnet han. Det var keip, spart vent i. Det var fantastisk, ja. Til jeg var kjipet, jeg tog på alt med det jeg var nødt til. Ja, så vi er noe til å lukke av det. Ja. Du, og så kommer du inn til en tid giftes til Odania, og i 1903. Ja. Og tid til å finne ikke flere baden. Ja. Kristianna vet, og 4. januar og Oj. Fyraltrus. Ja. Förra januari. Fyraltrus, ja. Ja. Ja, vi fick förra vatten, ja. Christiana, hans Leo, han är trussar. Så tar vi och så gick han fall, ja. Han är inte, ja. Han har blivit havna med. Ja. Ja, men du har fløyre etter her, så det. Ja. Så det er bare godt at jeg kom på. Ja, vi klarer oss noen sammen. Vi klarer, så han kona noen, og så var det tar vi hjemme. Han er ikke vinket, så er han er ikke, han er ikke helt rustig.
Så vi klarar oss väl, ja. Ja. Du, och att han är att du tog skipar av krig, eller var det Sturmansväg, präkt du tog? Sturmansväg, ja. Sturmansväg, ja. Och så är du silt som iver med över mig i parten av löven. Ja, jag vill iver 40 år, iver med över ombord av skip, då. Men sannan, og de vi ordrar. Ja. Men nu må jeg bare lyst til å ordre. Nu er det Dania som kipare. Ja, ja. Ja, så sier Løyve. Ja, ja. Men du, men du har vært ikke sjånen, og du har vært nek borster, og varst du snakk og snakk året du har vært borster av sånne her, altså av sjånen, Hvordan har det vært borster som holdt det? Der gavst du. Hvordan skal han varst du? Jeg skal si, jeg var arve gift oss. Ta veldig holdt 3 år borster. Og alle togene, det var. Ut i år? Ungene tog jeg, vi var fast, nei. Men Kai, nu er vi etter her, for ungene tog jeg. Så har du nevnt for meg noe som er helt utrolig til at du omgående har vært borster vegna høttafall eller noe. Nei, det har vi ikke vært noe. Nei, det er noe takk av her. Ja. Det er ikke bare å si at det er noe. Men jeg har ikke valgt, så det er ikke en kjølfylde av noe. Nei. Minnes du når jeg er gosset nek av årene du har vært bostre? Det er mest vær. Gosset nek av deg er årene? En 300 dagar. 300 dagar av 335 dagar. Ja, det är det mest att mig av det. Det är nek vad var bort. Ja, det är det, ja. Ja. Men du har en gåa kon och hemma som kan täcka sig av husen och ötlån. Ja, det är pura säkert, ja. Han är nek vad tacka för. Du kan... Så er det et annet øye som tok seg om at det er at tar man over sjøvnen sånn jeg var, så har du opplevet nekv imest. Ja, det har vi. Ja, og kanskje omkring særlige hendinger og så videre. Ja. Men nå er du vært i det med, men er du alltid kommet etter vi øtlom følgene? Så du først vi av sjekven, turene her? Ja. Ja, vi ætlen, ja, det er jeg. Ja, omgat vil vi til å miste nekra mann, nei. Men sånn at man vil oppleva nek, jo. Sånn at jeg var kjipa i Jan Pettersson. Jeg har lagt seg Samson, det var sånn at han som ikke skoft gjør det løy noen. Han gjør for løy det. Men sånn at det skal jeg være som jeg gjør det. Det var det at jeg omgat skulle være ferdig. Fra Kjølbro. Jeg var 20 år her til. Ja. Men sånn at det var svenning, det var noe jeg trus. Det var siste tur til svenning. Svenning Johansson. Ja, det var siste tur. Vi tar vi vår kappan og Arna Tetafjord, ja. Det var så stor kjønn, og det var det på kjærestas mi. Og så får jeg ta det drøyve Løv Røsersson, land i åtte Løv Røsersson. Og Svenning var med Torskålsdrøyven, Dagsbrunn. Og Svenning ringte, han var med henne vi. Jeg sier noe vi, hun er ikke vi. Så var det en funnet, Morstan,
Kaj var styrer med han. Han skulle bara vara ett nöjna till. Och så ringde hans Paul till mig och säger han, nu, har du givet Svenning på sig? Jag säger, ja, jag har givet på sig. Och kvärt är det här. Ja. Jag säger, jag kommer inte vi. Ja. Så begynte han att snacka. Paul. Ja, ja, säger han, så man tog det över det här, säger han, men men Jóns Pertsen är ett gammalt skip. Det gäng ganska ötla tvejer och tre. Kvart så? Ja. Ta tomt jag förstått. För då, om Jóns Pertsen blev lagt att Samson blev kibalet för det. Det är inte så gott jobb. Ja. Ja, så talade svaret till att det här skoj var som jag gjorde. Det var det. Ungar skulle till mig dom så var Samson. Ja. Så innan vi hörde Malia Samson ja, han är inte konsert. Ja. Och han ängstar en sang. Men det är sagt om en steg han på en tramme. Tror jag det är att man tar en dag. Det skulle jag. Ja. Så han lyckas som... Ja. Han lyckas som boas inte från att nu var han av er. Ja, ja, ja. Nu var han av er. Ja, ja. Men du, Kai, fyrr og slupptogene, ta var negg møter hilden ombord. Ja. Og gos vi er tjattikkon ut ut togene til tovarst skipare og styrmøver. Gos var det vi møter ombord av alt? Nei, det var holdt lentast, kan man si. Men jeg følte som vi rækken til hun. Ja. Det var som man sørste til hun. I første sted, vi stelte Karina, vi første sted første desember og i all fjers. Og jeg var atter vi hos 4. juni og i all fjers. Så det var nok lenge til hun. Ja, det var sørste. Så fæll ég að rækja, þú, fór við Kvítanes, þú, Petra Kvítanes. Já, já. Já, já. Já, nemlig, já. Men þið höfðu svo ongur mötur ombord? Sjá tíkkum, það var nokkur mötur ombord? Já, það er, já, já. Já. Svenning og Edvard Svín, það er þetta mötur ombord, já, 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 já. Og minnist þú nekran mann som er kom til omvending og bor að kýpi eftir að hórst evangelie? Ja. Jostein biskupstu. Han kom til vendt Jögn Edvard. Það minnist þú vel. Men han tói veri, han lefði stótt að mátti að ja. Ja. Og hvis jeg møtte henne som var ombord, så var det sjåvende mest vittnesbordet fra månen, og så sunk hos hjemmen. Ja, jeg og ja. Ja, ja. Men Hans Pauli har jo ikke, han har jo ikke møtt ombord. Jeg minns en av henne, ta hver. Petra Stoy. Ja. Han dolt tog mot Kevins. Ja. Han var han som redda flaggan. Åh, oh, ja. Petra Stoy. Ta. Kaupen av ja, flaggan. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Kevins. Det var Petra Stoy, ja. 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 Men til øyne fjernar hever til ångt og grått fra at hit var asylter i Barentshavn. Ja. Hvordan gikk det til? Ja, det var en finast av vev. Vi talte av akkurat. Vi talte av. Da kom ångt trådlar og hullar til. Han kom. Og vi lov å hala av det. Rikka var fær natter. Få seg greit morgenen.
Og vi hala då att trolla bord. Då kommer en trollar och han tek och han Willem svarade till Rickard. Willem Poulsen? Ja, nej, han kallar vi, ja. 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 Han leper upp och tek flöjtena. Var det slitt? Nej, då. Nej. Ja, jo, han... Han kom ta och inte med av det brunnen att inte så mitt i sjön att ja ja så det så väl nog så dökkert men det är det spalt väl av det får så inte med nu tar så chat chat på att nu det gör det. Jag var bara trodde man sig efter av båten, ja. Så han var med som vannlös båt. Ja. Jag tog nej. Ja. Men vi blev släpade in till, vi nällt och madrasser och fläkeborn och lade kort här nere vid tugorna. Och var runt om typ spänt så. Så det ja ja, tavlor de nästan tagit igen. Ja. Låg så fyra där och i Tromps och reparerade. Och vi får som... Och norra för Tromps så... Tyrkisk var sådana norra för Tromps. Ja, det är tyska släskipet. Ja, det är tyska släskipet. Ja. Vi får röna vid båten. Ja, ja. Det var väldigt... Han sa ut som en åk, du. Ja. Ja, ja. Här då inne folk. Ja, här då inne folk, du. Ja, ja. Och här var det skilt, du. Och skilt, du, som man tog in ur kypen. Det stod av skotten. Det stod Gegen England, du. Gegen England, ja. Ja, ja. Ja, ja. Av Wesel Englands. Ja, ja, ja. Du kan men du vill ju bära fiska och du vill ju bära arbet och råkast allt löyve. Du är ångt ut hit där av Lötton och en av värsta en tur vi med i Israel. Ja, det är det. Det har väl fortfarande gammalt. Du vill ju få jobba hem, så till 14 år så gör det. Ja, ja, det minns jag. Vi sälte och gnesade sjönen. Det är Tiberia vattnet, jag vet inte vad det gnes. Det minns jag till Arne. Och skipet som vi sälte ut hette Arsken till. Till Arne var uppe och stod i sjön. Ja. Nu var det som Jane Sanchin och lade mig ena för en utav det. Ja, nästan akkurat. Ja, ja. Och tog först upp och styra och fick kassetten och sånt. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Ja, ja. Ja. Men så fortalte du mig en av när jag vet att det myndte mig att det var 23 hitast i Amasata. Ja. Det var vi kallade här uppe till en av dig. Ja, ja, det var det. Ja. Ja, och jag talte det väl. Jag vet inte. Ja, du talte det väl. Jag säger, vet du, Es sie bitte kai. Du tjekst die Wand und klar und tjekst ich so zum Hinigen. Nein, nein. Mal machst du Urlaten. Nein. So sie bitte kai. Es ist ja heute da. Nein, sei du. Ja, wir bot so und ein und drei zu kultast die. Ja. Ja, und jag var inne till du hitas dig från brunnen och så och nyra däcket. Ja, ja. Ja, det talte man også. Ja, det talte man også. Ja, godt. Hva sier du fra turen om å komme til Israel? Det var veldig tur. Helt understandet. Jeg er alltid var innenfor det, men vet du hvor vi er mest i Israel? Nei. Vet du her, jeg vet ikke. Ja. Det er vi mer, ja. Det är också för Göteborg. Det är en Göteborg. Ja, det kan du också. Hon är Göteborg. Ja. Hon är väl tolvfärd, du säger. Tolvfärd, ja. Ja, kvar var hon. Var det Kimme?
Himlitsen? Ja, Asaver, men også Sjølfrøy. Sjølfrøy er også Sjølfrøy Heinesen. Nå? No? Hun er ofte han, ja. Alva, ja. Alt hei har vært så ofte han, ja. Ja, ja. Ja, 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 det har vært. Ja, det har vært. Men du, Kai, nå var du 4,5 år gammel. Ja. Og du har haft gode hals. Ja, det må man si, ja. Ja. Du nekka lige ordentlige sjukhus, eh? Ja. Det har du. Det har vi. Ja. Jeg skiftet mjøden. Ja, det var ikke noe sjuka som så. Nei. Ikke sjuka, men du lige sjukhus. Nu har vi tvepnet sjur, jeg vet ikke. Ja. Jag är sjur. Jag har sjur. Jag var inte. Men då finns det inte vimmar. Jag var inte. Jag var inte där, ja. Nu är du 5,5 kött. Ja, 16 september. Ja. Men det var en fjöver i hatten för att man gick skola. Ja. Det var frutet från skolan. Kom Christian fyllt 16 september. Ja. Det var frøydag. Ja. Det er ikke langt nå. Nei, det er ikke langt. Nå kongene skifter ut til drottninger og så gjør. Ja. Jeg forstand jo ikke. Jeg vet ikke at skolen, jeg hadde vidt ha nok av skolen. Vi eksporterer folk som er utlært. Vi tar ikke bra. Vi tar ikke bruk for jøtlen folk til noen, som lærer. Nei. Nå, ikke er det fargen til plass her? Nei, ikke fargen nettopp. Nei. Ja. Det er sånn jeg som ikke kom hjemme til det. Det får ikke en sjanse fargen. Nei. Men så er det stert da. Ja, men Kai, nå er ikke om du hører når jeg kan legge træet nå. Så er du velkommen til det, annars får jeg også om at jeg kommer frem mot enda noen av disse sentingene. Ja. Men, jo, jeg vil fortelle at noe som jeg vil fyre til, så mye. Ja. Det var, jeg var kjipet i Hans Petersson. Vi var nødre. Paul Johannes bodde til bispen som var så nært. Johansson? Ja. Klagsvig? Ja, fra Jack. Fra Jack? Ja, han var Jack, ja. Ja, ja. Han var telegrafist som var til. Ja. Vi var for nye, og vi kom opp, hadde ikke samband med Tauton Radio, men var nere då kom norr om Aberdeen ta kameran till mig så att akkurat att notera rafte jag med han är vinst vi tar så rätt han fick 2 telegram Anna Simon Drankberg svar var Samson han var nere vi han är liv näck och feber alla han tog alla tojna och det var han fyllde. Han var forlover hjemme av Sante, og han fikk føringardastelegram fra henne, jentene til. Ja. Og hitt telegrammet var fra Samson til Despo-jentene. Det skulle jeg, ja. Det var hardt. Ja. Ois. Det var hardt, ja, til fyrir. Jag får se om han får vi funka till skammen och fyrst. Yeah. Men två till matan så måste jag färra vid hynen. Yeah. Och så var det här. Så var det här. Han ville inte trycka. Han säger att hon måste trycka. Och det enda vi gråt och bajer. Yeah. Ja. Ja. Yeah. Vi var in till skåpen och bara kom ut. Yeah. Efter honom. Och han kom så gärna för den här känna. Det var här, ålokan skedde här, ut vid strånt, ja. Och var det där? Det var den, ja. Bilvannlokan? Ja. Ja. Det var ett tvärgäntor, ja. Det var ett tvärgäntor, ja.
Jeg ånda var her. Og jeg var fra Sørvei, til jeg minst, i arbeidssamvene. Ja. Ja, hun var fra Sant. Ja. Hense. Ja, jeg arbeidde som prentar i Kjainar Johansen. Allvar. Hun arbeidde her. Jeg arbeidde her, ja. Det var Oslak, ne? Ja, Oslak og Kortu. Ja, han dreier rundt her, og bæk på langt stod med en pela. Ja, passar. Ja, det var sint alt. Ja, det var sint alt. Det er mengt som å være, ja. Men du, Kai, nu du kommet, som jeg nevnte Janne, opp til... Drevabakken. nei, det vil jeg ikke si, men da man kommer opp med 55 år, da vet man at... Ja, stittes. Ta stittes, som da gamle pleier å si, ta grinnest. Ja, ta grinnest ordentlig, ja. Ja. Men ta ikke... Det er samme som sier det på den måten. Ja. Men nu har han kommit in i tären, så det har stått lands. Men det bästa var att det har vitt och fem och länder. Det är det bästa. Ja. Man gläser så att jag har dig som färn är unta nog. Ja. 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 Och ta i tog nu och huxa hygger atter och an. Jeg ser imenske løtene til å oppleve kjøkken løyve og så videre, så kan jeg huske meg at han løtene som du nevnte i byrjan av sendingene, ta et hus som 12 år gammel, tok et avgjørende sti av antallige venner, at det er det som stendte fastast ut til løyve. Det er vi har mest, ja. Det er for sikkert. Ja, ta blir man ordentlig. Det var veldig sikkert. Jeg omgående tvivl på det. Så skjedde det da. Og det skal holde deg ikke en jævla gang. Ja. Og hva har du nå å si? Nå har lustarne, eller hittjerne, lustet etter det her, en tøyma omløy, en tøyma. Og nå skal du slippe å vente der bøgnløst til tørre, og si noen år, og halsa dem i noen år. Hva vil du si? Ja, det viktigste er at jeg kommer til trygg. Så vet man hvem man ender. Det er det aller viktigste. Og jeg må si at jeg, han har vært en god viner haft som løyv. Og mennkene er av svitje, så han har omgått svitje nå. Så jeg tar ikke så innerlig av alt. Jeg tror ikke det er så veldig av navn. Hør du hva synes jeg sanger sett? Det kan jeg godt. Ikke annen. Nei, en annen. Ja. Akkurat annen sang, ja. Det kan jeg godt. Ja. Vid Robert og ferast, vid mo minnas til, at tøyen og vid liva, berst et løyte bil. Brått ferien at enda, vid falton færa fram, og inn og i te og kjenta, og i deians misko fram. De komu ikkje attor som deien tåg vi sær, og ongen hevor granska og finnje næka svær. Men gods og rokkon sigur, ja deien bæra ein åpen hor og en inngång til øyna æra verum. Ja, sier okkon møyre, tvær veier og her, og annar han breior, til undergeng kan ber. Mong og tei og ferast, og heson breia vev. Hver tiktingar og ronder, og og til fortren. Hinn vefur inn i smælur og lige lagt om jott.
og finnur favor óan, enda male gott. Tann vefurinn Jesus, som loja Golgata, og hvor som han løyter, og et evigt løy skal få. Ja, hetta alt sannøyd, Guds ord forteller her, hvors menneske som lever, og øren venen og kvæter nu tunn vevor, og viner gjevat svær, og sværa fire gode, om ikke fire mer. Takk. Ja. Kai Barstadstov, takk for pratet som vi kunne få sammen. Her og i det. Og så får jeg si at vi til som jeg har hukt, at Herren var sikkert hver enstekene av til henne, og vi kunne ha nått til seg løtene sammen ved Kai. Takk for i det. Ja, til alt det. Jeg vil klare fra en til vi Jons Persson og nå er det alt trus. Vi får, jeg var stor med, og Svenning Johansen var kjipere. Og vi får det om halv av januar til Atla våkne oppe Herland. Vi utfisk, vi har tildet etter Sorlanden. Og da vi kom noen foglebestenkene til noen for Reykjavik, ta røpte andras Charles Jack Jensen og åken, ta låna kappan, han var kjipet en åndskontrollare, og det var en godt vev og negofiskur. Så hylde vi til Vestrom. Vi hylde Vestrom kappan, og en åndsum, en løydløydsum, for en gang kallet han for Noa, men hun et nonatt. Og vi hadde så truhal her, men vi fikk trutja på seg øynehal, men det ble så rævlig ringe kjekkur. Han sier så rævlig ringe vevbrattning. Han sier oppe i fyrsten av den gamle skalan. Det var orkan. Og tyskan lag tar vänner lite. Vi hade samband med tar. Så vi behöver åkna ett akkurat tar behöver. Så tar det så rinke vi över igen. Men så kom isen av åkon. Och det blev inte så rink som man säger. Men så kom isen av åkon. Och ta måtte vi Estrom kappan. Vi kom til en plass som det et allmann rock til gamle mæveren og kletteren til henne. Og her fikk vi en ekvann fisk. Ja, det lå under deg i fisk. Og her var tyskene vår i større trålen. Og da fikk ångkant påsen kom opp. Vi lå under Svenning Dons og grulig av en smal granten. Det fiskade så oanmäntligt av allt här fisken stod på botten och inte skötta att det är sånt. Och vi låg under dig i fisk och tar sig omgående på att han kom upp. Så det var, och det lockades väl. Och vi brodde vakt och Svenning var lasten. Och så kortast det att fjärde av däckerna sinter. Så kortast det att så får jag upp sig och täcka ett av tog och fyra. Det var allt det. Han får så lägga sig. Och vi tog en gåvan tumma. Vi tog alla av att det var sex påsar. Vi har tagit en svärare utsprick. Och han kom så upp och han säger färdläggde. Och jag får så lägga mig. Och jag var akkurat kommande tänkt att tjäna natt och sitta. Det var för att lysa den här morgonen. Och han domte ju inte lösen. Inte var bäst att ge oss. Det var bara en främsta kopiett.
Jag var så uppfattad att göra runt och cykla klart. Ta var det ordentliga förhållande och det var man säger. Jo, och det gick på inte. Vi kände sådana. Vi får så att cykla. Sände när jag tog rätt för jag släppte från isen. Men vi kom och jag sände av isen. Och då vi kom och räckade så det blev så rävliga elvöver. Benjamin Johansson. Sån stärka jag då. Han var däckare. Vi stod och pratade med han. Vi låg stilt. Vi får ett skilt. Och sannheten att, han stod bakbordsvånken. Vi stod och pratade med John Horna. Nu har jag varit 20 år vid Jomsfesten. Jag kände kvarliga rörslor av kipen. Nu fallt jag ut. Jag smäckade hon efter. Och roten upp. Och vi fick en bläckare. Oj, sa jag. Men det som räddade han var att han stod länken stulen. Och inte oljekläven. Så stulen fyllde vi käk. Och det här var som en barlast då. Han stod. Ja. Och räddningskransen, han flottnade ju seten på inte framför han. Han säger till mig att ta räddningskransen för. Ta tanken och säger, nu får du, när är färdig är. Men du vet, det är helt enkelt. Men vi gick jag lät hon efter och roten upp. Så är brickor fyllt vid kärk då. Så det här lockades väl igen. Och vi låg så fyra timmar back. Så för att cykla igen. Och då vi kom ner till skotska stronderna. Ta färdans helt oft. Det var 19 januari. Han färd. Och det var två föringar vi. Annars som jag var föringar. Och en ung dronk som skott ner. Nere hemma i skolan då. Han får i ojsen då. Så det var sin dags. Ja, att han vet jag. Tantor. Vi gör hans plats. Men så är det en annan tur som jag vet. Det var vi gamla kvittanes då. Det var. Vi får oss det att hölta. 12 mars och 72 då. Och jag var stod med där Paul var kipare. Och vi sände hade gått vid våra kappan. Och så och men så kom man kappan, så kom man grävande av landring. Jag var det allra ringaste. Och näck och kult då. Iverutning så det var slow. Ja, det var allt ivan och vi bänkade av oss och vi hade trea dagen, konstant. Man måste säga att man sa dig i egen då. Så tar man tågan runt. Så det var en väckt och han måste färre runt kvarja filmen. Men det gick och vi måste tacka. Vi måste täcka runt för att bänka var framme och leta och få masterna fram för masterna. Han gick framför masten då. Och här uppe i tryckan, här var allt hållt. Här slapp man inte till näka då. Men så kom vi under Storåk till en åk som norra armé i Jämnalsbukten då. Här fick jag rönsa fördäck, men vi älvade för att det var allt hållt. Och så när jag tanns jag var livet här uppe i tryckanten av vassen. Det första dats ner för en ålasök och till högt i Grönland och sommarmanan. Så det var gott att vi kom på ur tog. Så han har sannolikt värre av min fot, ödelse och ärne, i roll trots relation och ångande väl för arbetet. Det är något att tacka för. Det är inte en självfiktande. Tack.
Hatta vi att jag tack.